Jag ska prata om landskapet inom oss, om det samiska landskapets inbyggda värden och omvärldens fragmentering. Och jag gör det utifrån mitt perspektiv. Jag är statsvetare, jag har jobbat i drygt 10 år väldigt praktiskt med naturresurshantering, med markanvändningsfrågor och samhällsplanering och hela tiden kopplat till rennäringens behov av mark för att kunna fortsätta bedriva sin näring. Och jag ska börja med att beskriva oss, och det känns lika konstigt varje gång man ska tala och börja förklara. Vem är vi? Vilka är vi samer? Vem är jag? För vi är ingen homogen grupp. Vi ser olika ut. Vi lever på olika platser, spridda över Sápmi. Men vi har trots allt lärt oss att känna igen varann. Och kanske är det så att anledningen till att jag måste förklara vilka vi är, det är för att vårt liv är som ett skidspår som suddas ut av vinden. Vi är Nordens enda urfolk, vi är en etnisk minoritet och vi lever i Sápmi, det gränslösa Sápmi som sträcker sig över de norra delarna av Sverige, Norge, Finland och Kolahalvön i Ryssland. Och vi samer, vi levde i det här området långt innan nationalstaterna bildades. Redan 1977 så beslutade Sveriges riksdag och regering att vi är en ursprunglig befolkning, eller beslutade, man uttalade att vi är en ursprunglig befolkning i det här området som är lika gammal eller äldre än landets majoritetsbefolkning. Och det här slogs också fast att vi är ett folk i regeringsformen 2010. Och varför spelar det här roll? Det är för att vår definitionen av urfolk, vår status som urfolk, innebär att vi också har andra behov. Och genom vår speciella relation till land och vatten så är vi i behov av andra rättigheter än minoriteterna i övrigt. Och folkrättsligt så går regelverket längre för urfolk än för övriga minoriteter. Jag ska inte gå in på vad de här olika konventionerna innebär. Men det finns alltså en mängd internationella konventioner och deklarationer som Sverige både har ratificerat och inte har ratificerat. Och alla de här tar upp olika aspekter. Och varför är det viktigt att påtala att det finns urfolksrättigheter? Jo, det är för att Sverige och de myndigheter som finns att förvalta de här landområdena som Sápmi utgör, de har väldigt lite kunskap i hur och varför man ska implementera och vad de innebär, de här rättigheterna. Vi lever också i en värld där det känns märkligt att jag som tillhör ett urfolk ska kunna säga att jag har andra rättigheter än vad du har. Och det skapar oftast en reaktion hos oss som jag tror kommer från någon sorts socialistiskt arv om att alla ska vara lika mycket värda, alla ska ha lika stora rättigheter. Och du som ser likadan ut som jag, hur kan det komma sig att du har andra rättigheter än vad jag har? Och det skapar per automatik ett motstånd i oss, en uppdelning i för mer och för låg. Som gör att det finns svårt att ta till sig de här delarna. Men det finns en deklaration som är central för mig i mitt arbete. Och det är FN:s urfolksdeklaration som bland annat säger att vi har rätt att äga och förvalta och använda och utveckla våra traditionella landområden. Vi har också rätten att äga och kontrollera och skydda och utveckla vårt eget kulturarv. Och vi har rätt att få de resurser som behövs för att vi ska kunna göra det här. Så kommer vi då till landskapet.
och synen på landskapet. Och jag roade mig lite grann innan jag kom hit idag att titta på deltagarlistan. Vi är ungefär 330 deltagare här, varav 26 kommer från Sápmi, eller renskötselområdet. Och rent konkret så innebär det att det jag ska prata om, renskötselområdet, sträcker sig över 50% av Sveriges yta. Och det innebär att vi 26, vi har 8650 kvadratkilometer var att täcka. Det är ett stort ansvar. Ni övriga 304, ni har bara 740 kvadratkilometer var. Och temat är landsbygd. Så det finns ett väldigt stort område som är glesbefolkat, men som är mitt hemland och min landsbygd och mitt landskap. Och jag menar att förvaltningen av landskapet idag, dels så ser vi landskapet som ett objekt, men vi förvaltar också det i små enheter. Vi förvaltar objekten var för sig, oavsett om det är rovdjur, om det är vatten, fisk, skog eller fornlämningar. Och den här uppdelningen, fragmentiseringen av de enskilda objekten i förvaltandet, menar jag, skapar en ohållbar framtid. Vi är beroende, inom rennäringen så är vi beroende över väldigt stora områden. Vi flyttar upp till 40 mil med våra renar varje år, fram och tillbaka, mellan sommar- och vinterbetesland. Och för oss så har varje del i landskapet en funktion för just de behov jag har just nu, för de behov mina renar har just nu. Och under alla år som jag har jobbat så har jag hela tiden liksom nästan stångat pannan blodig mot någon form av osynlig väg när jag pratar om vi måste ha ett landskapsperspektiv. Vi kan inte prata om de här förvaltningsfrågorna. Vi kan inte objektifiera dem. Men så kom då den europeiska landskapskonventionen. Och nu helt plötsligt så ska även då staten tänka om och börja tänka i landskapsperspektiv. För när jag säger att det är landskapet som är viktigt så utgår jag från den natursyn och den värdegrund som jag har. Och den utgår från att naturen är ett levande väsen. Vi behandlar naturen och landskapet med en stor ödmjukhet därför att vi är beroende av den för vår överlevnad. Men också med en stor ödmjukhet, för jag vet att generationer i hundratals år före mig har använt den på precis samma sätt. Men lämnat väldigt lite spår efter sig. Det är också ett stort mått av andlighet kopplat till naturen. Och det innebär att vi tackar för det vi får. Vi tackar för att vi fick fisk, eller vi tackar för att vi inte fick fisk just den dagen, för det var väl inte meningen. Vi frågar om lov. Och det här står i ganska bjärt kontrast till den västerländska synen på naturen. Där naturen är en sorts orört väsen, där människan helst inte ska finns med. Och jag brukar ta som exempel Naturvårdsverkets jubileumsbok som är jättefin och proppfull med det var nationalparkerna som firade 100 år tror jag. Och man hade ofantligt mycket vackra bilder på alla dessa nationalparker. Och det var inte en enda människa på en enda bild. Det var bara natur. Men att vi är beroende av marken för vår överlevnad genererar också den kunskap som vi behöver för att överleva, för att klara oss. Den genererar praktisk kunskap. Det vill säga att jag lär mig genom att vara med, att vara delaktig, att vara ute, att lyssna på de berättelser som de äldre berättar för mig, så lär jag mig var jag hittar ved för att koka kaffe. Jag lär mig var jag kan gå och skära skohö för att stoppa i skorna. Jag lär mig var renarna drar sig ner i den här typen av väder just idag. Men det ger mig också lokal kunskap. Jag lär mig att känna igen vilka släkten man kommer ifrån.
Jag lär mig att veta i det här området hur vindarna går, var det finns lä, var det finns bäst vatten. Och den här lokala kunskapen omvandlar jag också till generell kunskap. Det ger mig ett stöd och en styrka att när jag går utanför mitt lokala område så kommer jag klara mig även där. Och det är några av de här delarna som också landskapskonventionen tar upp. Och jag har en hänvisning på bilden här till artikel 5. Där de ingående parterna förbinder sig att erkänna landskapet som ett väsentligt beståndsdel i människornas omgivningar. Som ett uttryck för mångfalden i deras gemensamma kultur och naturarv. Samt en grund för deras identitet. Renskötseln är ju stöttepelaren och en förutsättning för vår kulturs överlevnad. Och renen är det djur som ligger oss allra närmast i hjärtat. I alla fall vi som har våra rötter i renskötseln. Det är ju många samer som inte har det. Och det är så att det är renen som styr vårt liv och vår verksamhet. Utan den har vi inget. Och kärleken till renen och dess rörelse i det samiska landskapet har vi inget att luta oss mot. Vårt berättigande till land och vatten styrs utifrån renens nyttjande av beteslanden. Med åren har markerna krympt, men renarna finns kvar, även om förutsättningarna har ändrats för rennäringen. Det är därför vi vill slå vakt om land och vatten med alla tillbudstående medel. Men utan en aktiv kunskapsöverföring, utan möjligheten att föra vidare vår traditionella kunskap, arbetsgeto, till kommande generationer, så har inte heller vår kultur någon möjlighet att överleva. Och just den aktiva kunskapsöverföringen mellan generationer är central för vår del. Vi låter barnen väldigt tidigt vara med, delaktiga, oavsett om det handlar om att ta ved eller vara med vid renskötseln eller andra högtider. Därför att socialisering är också en ofantligt viktig del av vår identitet och vår kultur. Här nere hänvisar jag till artikel 13 i urfolksdeklarationen som tar upp just det här, rätten att föra vidare sin kunskap till kommande generationer. Och det handlar inte bara om den kunskap vi har nu, det handlar också om historierna, om språket, om de muntliga traditionerna och berättandet och filosofin. Vad är då det samiska kulturlandskapet? Ja, vi säger så här, att färdas i landskapet är inte bara att bli påmind om händelser i forntiden, utan även att minnas handlingssätt och värderingar som finns instiftade. Det är alltså grundläggande och avgörande för socialisering och identitet, och med andra ord samhörighet med det egna samhället. Det är en förutsättning för att kunna och bevilja och vilja bevara naturen för kommande generationer. Och vårt förhållande till landskapet är också starkt präglat av renjordens förhållande till landskapet. Och vi värderar platser utifrån hur renen värderar den. Och därför så kan vi inte se de samiska lämningarna som pusselbit. Vi måste se dem. Vi kan inte se dem som enskilda förekomster utan mening. Utan vi måste se dem som pusselbitar i ett större sammanhang. Och jag menar också att vi måste se dem. Om vi inte ser dem i sitt sammanhang så kan vi lika gärna låta bli att se dem alls. Då har de tappat sin betydelse. Men vi lever ju också i en verklighet och vi är långt ifrån ensamma. Över de här 50% av Sveriges yta är det otroligt många andra som också har intressen. Och vi är faktiskt det enda. Ja, jag tror vi är det enda landet i världen. Någon får protestera. Eller Sápmi, det enda området med ett urfolk som har den här typen av traditionell djurhållning i den utvecklande delen av världen. Och vi kryssar mellan vindkraftverk, mellan gruvor, mellan infrastruktur. Och allt det här har vi att hantera idag.
Och varje annat intresse har en förmåga att bara se på sin lilla tårtbit. Det vill säga att man vill se hur just min vindkraftpark, vilket område det tar i anspråk. Och har väldigt lite förståelse för att det finns någon som menar att det spelar faktiskt roll att vi har 4 vindkraftparker till lite längre bort. Och att det är en gruva som är på väg att öppnas inom ett annat område. Och det är faktiskt så att det finns samebyar idag som har ungefär 17 vindkraftparker på gång inom ett och samma ganska begränsade område. Och den här uppdelningen, alltså de här konsekvenserna, de sammanvägda konsekvenserna som de här olika intrången ger, gör det nästan omöjligt för landskapet att behålla sin funktion så som vi behöver det. Och därför så är det otroligt viktigt att landskapsperspektivet också får genomslag på praktisk nivå när vi pratar praktisk samhällsplanering. När vi tittar på tillstånd till olika typer av verksamheter. Därför att rätt placerad så kan en vindkraftpark mycket väl fungera. Men tillsammans med ett aktivt skogsbruk, med en ökad andel rovdjursringar till exempel, med gruvor etc. så krymper resurserna allt eftersom. För det ser ju ut så här idag, menar jag, att myndighetsprocessen av tradition och utifrån den lagstiftning vi har är ju väldigt fyrkantig och strikt. Och jag menar att det har hänt väldigt lite. Nackdelen med det här systemet utifrån mitt perspektiv är att vi tittar på väldigt begränsade konsekvenser. Det görs väldigt begränsade konsekvensanalyser, olika typer av verksamheter. Vi tar väldigt lite social och kulturell hänsyn när vi pratar konsekvenser. Vi tar väldigt begränsad hänsyn till rennäringen. Under de år som jag har jobbat så är det inte många fall där hänsynen till rennäringen har fått väga över samhällsintresset för en ny gruva till exempel. Och det vidmakthåller gamla maktstrukturer. När vi pratar kulturmiljö, kulturlämningar, så är det också så att vi är väldigt fokuserade på att hitta fasta lämningar. Och fasta lämningar är för oss inte speciellt intressant. Därför att det är berättelsen som är det viktiga. Det är platsens funktion i landskapet som är det viktiga. Och den här bilden från den här arkeologiska utredningen det är bara ett exempel. Ni behöver inte, jag bara tog upp den för att visa att i många fall så ser man i de här att man har gjort inventeringar, det kanske ska göras en detaljplan och så säger man nej, det finns inga lämningar i det här området. Och man vet att det är ett område, traditionellt samiskt område som har nyttjats över otroligt lång tid. Och man hittar inte ens några lämningar. Och om man hittar det så är det en fast fornlämning som man inventerar. Men man lämnar landskapets betydelse. Varför lämningen just är där? Man lämnar också det som är intressant. Varför valde man att... vad finns det för berättelser runt den här platsen? Vad finns det för kunskap om det här området som är det viktiga att föra vidare? För vi pratar väldigt sällan om de immateriella värdena, om den traditionella kunskap som är knutet till de fornlämningar vi hittar. Och när man pratar om referenser, när man tittar på och får information om det område man ska inventera, så pratar man väldigt sällan, om ens någon gång, med de samer som finns på platsen. Med de samebyar som har det här som sitt kärnområde. Eller de samer som bor i området. Och det här ger stora konsekvenser. Jag tror att det har varit en diskussion ibland inom det samiska samhället att man inte vill berätta om, man vill inte visa sina lämningar. Man kanske inte vill att de ska återuppbyggas. Man har gett ganska mycket restaureringsstöd till en del
för att återuppbygga kåter, att restaurera kåta platser etc. Och det är kanske inte alltid intressant. Därför om det är den platsen, om den boplatsen, den kåta platsen inte har en funktion idag, så är inte ett återuppbyggande det som är intressant. Det som är intressant är att dokumentera, det är berättelsen, kunskapen som är kopplad till den platsen. Och det är det vi behöver dokumentera. Så om man i mötet med gamla samer istället ställer frågan, det är din kunskap, det är din berättelse vi vill dokumentera, så tror jag att man hade fått ett helt annat svar. Servelatna ska det stå där nere, jag ser att det har delat sig lite grann. Därför det finns en konflikt när de här synsätten stöts emot varandra, vi stöter och blöter. Och frågan är liksom, vems värden, vems kulturarv är det vi dokumenterar? Jag har från den samiska sidan så brukar jag ofta bli irriterad och förbannad på dem som säger, som sätter på sig den här offerkoftan och säger och tycker att ja, det är ingen som lyssnar på oss och det är ingen som tar hänsyn till oss. Men det intressanta är att jag möter precis samma diskussion när vi pratar de som jobbar med kulturmiljöfrågor på länsstyrelsen bland annat. Ja, våra frågor har så liten ställning inom länsstyrelsen, det är allt annat som får gå före. Då får man ju röst att säga, ja men vi tar varann i hand och hoppar ner i Jämmerdalen. Eller så gör vi någonting åt det. Men det är väldigt mycket så, att, har jag upplevt, att kunskapen får inte ifrågasättas. Att det svenska synsättet och synen på kulturmiljö, det måste alltid brytas ner i delar. Den värld som jag kommer ifrån så handlar det om att mötas. Att allt kan inte förklaras, men allt kan berättas. Och att man måste hitta andra sätt att se på det samiska kulturarvet och andra sätt att kunna skydda det. För det är faktiskt så att staten idag 2011 varken förstår, dokumenterar, synliggör och framförallt inte skyddar det samiska kulturarvet. Och sakta för sakta, bit för bit, så försvinner det här. Och det är faktiskt så att det finns inte heller någon mottagare. Det finns ingen som säger att, som räcker upp handen och säger att jag har ansvar för det här. Vi vet hur det här ska skyddas. Vi vet vad vi behöver göra. Vi kan hjälpa till. Jag kan hjälpa till. Men det behövs faktiska åtgärder, och det behövs en strategi för hur man ska kunna göra det här. Och jag satt på ett samrådsmöte för en gruvetablering i Kiruna, där ett australiensiskt gruvbolag hade skickat upp sin vd som pratade engelska, som skulle möta samebyn för att förklara varför man ville komma och öppna 5 gruvor på deras samebyns marker. Och då säger en samisk kvinna så här: ni tar vår nutid ifrån oss när ni sargar jorden bara för att kunna göra stora vinster på kort tid. Men det är inte bara vår nutid ni förstör. Genom att även negligera vår historia, att inte se våra spår, att inte lyssna på våra berättelser, så tar ni också mina barns rätt till sitt eget landskap, till sin egen framtid. Tack. Tack, Ragnhild. Var det din anteckning? Ja. Tack. Vi har fått in några frågor till dig. Jag tror vi tar upp dem tillsammans så att vi hinner med så många som möjligt av dem. Hur många saber arbetar aktivt med renskötsel? Den river vi väl av. 3000. 3? 2 hörde jag. Har jag hört? 2,5. Okej. Okay. Ja, just det. Vi kan mötas. Jag är bra på att förhandla. Ja, eller hur? Jag går absolut med på det. Vi kan mötas där. Är inte rennäringen också ett egen intresse? Menar du att rennäringen automatiskt medför i sig alltid ett landskaps
perspektiv? Alltså jag menar att man utifrån renskötselns sätt att se på landskapet så ser man väldigt praktiskt på det. Och man ser helheten. Alltså man ser allt från sommarbete ner till vinterbete som en enhet som vi behöver ha. Men ingår behovet av mineraler i den helheten? Nej, man är väldigt intresserad av vad som finns under backen. Man är mer intresserad av vad som växer på, som renarna kan äta. Jo, men man kan ju tänka alltså bilar, flygplan, skotrar, bestick, silversmycken, whatever. Nej, men såklart är det. Vi lever i en modern värld och också renskötseln såklart har ju genomgått stora moderniseringar. Men det måste ju finnas en balans och det måste finnas en reflektion och diskussion kring hur man kan samsas. Man måste mötas för att diskutera vems värden som ska vara vägledande. Mm. Tycker du att ni för den diskussionen eller med respekt för de andra behoven, så att säga, kapitalets behov eller behoven av bestick eller andra? Men det är också så att det är klart vi lever i ett majoritetssamhälle. Vi lever ju där majoriteten är norm, och det är nog snarare så att vi behöver vända på kuttingen för att se att ha ett underifrån ett annat perspektiv också. Mm. Vad händer med den samiska identiteten om rennäringen inte längre kan bedrivas? Det är väldigt, liksom, det låter som rennäringen är slut. Mm. På olika håll i landet är den ju de facto hotad. Mm. Kanske mest i Härjedalen. Mm. Jag menar att det finns otroligt mycket kunskap knutet till rennäringen, knutet till renen. Och det handlar om också i sig då knutet till landskapet. Så jag menar att det blir väldigt svårt och nästan till omöjligt, skulle jag säga, om rennäringen inte längre kan bedrivas. Det blir nästan omöjligt för en samisk identitet, ja, eller samisk kollektiv. Ja, varför det? Just för att det är så mycket kunskap. Jag är inte uppvuxen, jag är uppvuxen i Skåne. Min far har varit renskötare, men jag är inte uppvuxen inom renskötseln. Men den kunskap jag har fått med mig och det sätt man bemöter naturen och andra hänger ju ihop med renskötseln och det som renen i sig betyder och symboliserar för oss. Kan du ge något exempel på det? Alltså om du möter mig eller om du möter någon här på middagen ikväll. Är du kvar på middagen? Jo, ja, jag är kvar. Hur påverkas ditt sätt att se på oss eller helheten eller av din erfarenhet och din kunskap från rennäringen? För nu i vuxna dagar har du varit mer i renskogen än vad du var som barn. Ja, för mig handlar det mycket om att sätta in saker i sitt sammanhang. Människan är inte enskild, utan fått med mig att man finns i sitt sammanhang och jag har en plats. Och att det är viktigt att man lokaliserar även personers omland och varför de finns just där. Då kan man också förstå dem bättre. Mm. Och att också det här att kanske har vi blivit bättre betraktare och bättre lyssnare. Eftersom det har varit en förutsättning att lyssna på de äldres historier har varit en förutsättning för att ta till sig kunskap. Mm. Tack så jättemycket. Mm, tack själv. Vi ses till middagen då. Ja. På de betesmarkerna. Tack. Tack Ragnhild, och vi stannar.